bild och där sätter vi igång. Mycket varmt välkomna till FC Trollhättan mot Torn. Har sats, det är kort inkast ändå. Karlsson in med bollen och där har vi 1-0 och då är det offside. Sebbe, nu kan han gå en mot en, det är inte offside. Kan skjuta, han håller i istället, mycket bra gjort av Sebbe. Kan vi 1-0, det har vi inte. Fin räddning av Hildeman. Man sålde sig väldigt lätt där, Bergman. Ettan. Hörna från vänster. Nej, det är bortdömt även där. Kommer ut lite grann och så kommer in spelet. Sundström undan. Och mottagning och skott. Pass på nollätta spelare i form av Marcus Karlsson. Och där har vi 1-0. Och då får de göra mål på hörna till slut. Och det är precis som förra gången. Hörna med Engelbrektsson igen. Nu med inlägg den här gången och det blir... väldigt farligt. Och två spelare i Mostermannen ska ju gärna lite längre framåt i plan med Trollhättan ögon. Sätt Sundström till Karlsson. Ja, där står han ju helt ren. Där står han helt solo. Dum och här kan man fylla på i Trollhättan. Engelbrektsson finns att spela och Chasse finns också. Här kommer han. Kan skjuta. De hinner samtidigt. In med bollen och där har vi! Mål för hemmalaget och då får han göra ett mål.